Fjärde söndagen under fastan, läsning ur Johannes evangeliet. En blindfödd man botas. Där Jesus kom gående fick han se en man som hade varit blind från födelsen. Lärjungarna frågade honom: Rabbi, vem har syndat? Han själv eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Jesus svarade: Varken han eller hans föräldrar har syndat. Men Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Medan dagen varar måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. Så länge jag är i världen är jag världens ljus. Sedan spottade han på marken, gjorde en deg med spottet och strök degen på mannens ögon och sade: Gå och tvätta dig i Siloadammen. Mannen gick dit och tvättade sig och kom tillbaka seende. Hans grannar och de som förut hade sett honom som tiggare sade: Är inte det han som satt och tiggde? Några sade: Jo, det är han. Och andra sade: Nej, men han är lik honom. Själv sade han: Det är jag. Då frågade de: Hur öppnades dina ögon? Han svarade: Han som heter Jesus gjorde en deg och strök den på mina ögon och sade åt mig att gå till Siloadammen och tvätta mig. Jag gick dit och tvättade mig och sedan kunde jag se. De frågade honom: Var är han? Han svarade: Jag vet inte. De förde mannen som hade varit blind till fariseerna. Det var på en sabbatsdag som Jesus hade gjort degen och öppnat hans ögon. Nu frågade också fariseerna honom hur han hade fått sin syn. Han svarade: Han lade en deg på mina ögon och jag tvättade mig. Och nu kan jag se. Några fariseer sade: Mannen han talar om är inte sänd av Gud. Han håller inte sabbaten. Men andra sade: Hur skulle en syndare kunna göra sådana tecken? De var alltså oeniga. Och därför frågade de den blinde en gång till: Vad tror du själv om honom? Eftersom han öppnade dina ögon. Han svarade att han är en profet. Judarna trodde inte på att han hade varit blind och fått sin syn, så de kallade till sig den botade mannens föräldrar och frågade dem: Är det här er son, som ni säger var född blind? Hur kommer det sig att han kan se nu? Föräldrarna svarade: Vi vet att det här är vår son och att han föddes blind, men hur han kan se nu vet vi inte, och vem som har öppnat hans ögon det vet vi inte heller. Fråga honom. Han är gammal nog. Han kan svara för sig själv. Detta sade föräldrarna av rädsla för judarna. Redan då hade nämligen judarna kommit överens om att den som erkände Jesus som Messias skulle uteslutas ur synagogen. Det var därför som mannens föräldrar sade: Han är gammal nog, fråga honom själv. För andra gången kallade alltså till sig mannen som hade varit blind och sade till honom: Ge Gud äran, vi vet att den här mannen är en syndare. Han svarade: Om han är en syndare vet jag inte. Men det vet jag, att jag som var blind nu kan se. De frågade honom: Vad gjorde han med dig? Hur öppnade han dina ögon? Han svarade: Det har jag redan sagt er, men ni vill inte lyssna. Varför vill ni höra det igen? Kanske ni också tänker bli hans lärjungar. Då snäste de av honom och sade: Du är hans lärjunge, men vi är Moses lärjungar. Vi vet att Gud har talat till Mose, men varifrån den här mannen kommer, det vet vi inte. Han svarade: Ja, det är det märkliga, att ni inte vet varifrån han kommer. Och ändå har han öppnat mina ögon. Vi vet att Gud inte lyssnar till syndare, men om någon fruktar Gud och gör hans vilja, då lyssnar han till honom.
Aldrig förr har man hört att någon har öppnat ögonen på en som var född blind. Om den här mannen inte vore sänd av Gud, hade han inte kunnat göra någonting. Då sade de till honom: du föddes syndig allt igenom, och du ska undervisa oss. Och de körde ut honom. Jesus fick höra att de hade kört ut honom, och när han träffade honom frågade han: tror du på människosonen? Han svarade: vem är han, herre? Jag vill tro på honom. Jesus sade: du har sett honom. Det är han som talar med dig. Då sade han: jag tror, herre, och föll ner för honom. Och Jesus sade: till en dom har jag kommit hit till världen, för att se, för att det som inte ser ska se, och det som ser ska bli blinda. Några fariser som var tillsammans med honom hörde detta och sade till honom: är kanske vi också blinda? Jesus svarade: om ni vore blinda skulle ni vara utan synd. Nu säger ni att ni ser. Er synd står kvar. Jesus kommer till den blinda mannen, denna sårade man. Och på samma sätt är det viktigt att vi låter Jesus komma till oss. För att den här mannen var blind så tillät Jesus honom att se. Och på samma sätt så kan vi med våra erfarenheter, som kan vara tunga, vi kan ha olika sår, andliga, fysiska, olika saker som vi anser är defekter, som tynger oss och som vi kanske inte förstår varför vi har, varför det är så här. Men kanske och ofta så låter dessa jobbiga upplevelser och tunga saker, de låter oss se Gud. De hjälper oss att följa honom. Vi ser ofta hur stora syndare oftast blir de bästa kristna, helt enkelt. Så därför ska vi ta det som har varit ont för att göra det som är gott. Och det kan vara farligt att tro att man är helt perfekt, så att säga, och vara allt för stolt. För som Jesus säger här: det som inte ser ska se, och det som ser ska bli blinda. Och på samma sätt i detta kapitel så påminns vi om hur viktigt det är att stå upp för vår tro, för det som är rätt, för sanningen. Vårt samhälle präglas av många olika sorts religioner, däribland ateismen, masskonsumtion, media, sociala medier, islam och irrläror. Därför är det viktigare än någonsin att vi står upp för Jesus Kristus, att vi står upp för vår tro och alltid vågar göra det som är rätt och säga det som är rätt, oavsett vad.